en gång se vad som idag är i tidningen. Krig i Rimbabwe. Pouts firmor. Ja. Allt ointressant. Jag tar ett äpple. Jag ska en gång se hur mycket pengar jag än har kvar. Okej. Ungefär 5000. Jag ska senare försöka att sälja den här bilden. Men tyvärr vill ingen köpa den. Vad är det här då? En lapp. Vad är det här? Det är inte som du tänker att det är. Vad är det? Vad betyder det? Vad ska det heta? Va? Vad hände? Var är alla mina pengar? Jag räknade dem just förut. Vad händer här? Hoppas i de där 500 under nattduksbordet är kvar. Ja. Bra. Okej. Jag sätter mina pengar i en hit där de säkrare. Vem kunde det vara? Hej! Rasmus, hej! Hur har du det? Ja, alla mina pengar blev ju stulna. Va? Vad säger du? Ja, jag vet inte heller hur det hände. Jag var i lägenheten. Gud, kom, sätt dig. Vi dricker någonting. Berätta mig då, vad hände? Ja, jag stod upp som vanligt och åt frukost och sen tittade jag lite på mina bilder. Och då ville jag ta posten och då låg där en lapp. Och när jag vände mig om, då var alla mina pengar borta. Ja, men det kan ju inte vara. Jag vet inte heller hur det kunde hända. Och vad stod då på lappen? Jag vet inte längre, jag kastade den. Jaha. Men du vet att om du har några problem, att jag och Anna är alltid här för dig. Ja, tack. Ingen orsak. Ja, alltså jag tror jag går nu. Tack för samtalet. Ring mig om du behöver något. Tack. Hej då. Hej Rasmus, jag har handlat. Hej, var det kallt ute? Ja, jättekallt. Jag får se, vad köpte du? Bra, det hade vi alltid inte än. Därför köpte jag det. Jag sitter i köket. Okej. Hur var det hos Timon? Han mår inte bra. Alla sina pengar har blivit stulna. Va? Berätta. Ja, alltså han sa mig att när han gick för att kolla för posten vände han sig om och då var alla sina pengar försvunna. Vad konstigt. Vad har du känslan att hände? Ja, troligen blev det inbrutet och sina pengar blev snabbt stulna genom fönstret. Eller annars vet jag inte. Ja, men Timon hör väl bra? Och han har inga fönster, så jag vet inte. Hoppas fångar man tjuven och Timon får sina pengar tillbaka. Ja, verkligen. Ja, gräsligt. Jag erbjuder honom vår hjälp. Jag ska laga lite mat. Ja, gör det. Vad ska du laga? Lite ris tänkte jag kanske. Ris, det är gott, ja. Gör du lite ris med kyckling? Ja, jag tänkte att jag gör med kyckling. Kyckling, okej. Okay. Kyckling och gräddsås. Ja. Gräddsås, okej. Och morötter. Ja. Ah, hejsan, Timon! Hej. En cola snälla. Gärna! Ett ögonblick. Hej! Tack. Är det här en fritt? Jaha, tack. Vem är du? Timon är mitt namn. Timon, jaha. Mitt namn är Murillo. Murillo? Jag tror jag känner dig från någonstans. Jaha. Vad gör du så? Jag jagar banditer. Vad gör du? Jag tappade mitt jobb sista vecka. Har du åtminstone sparat nog pengar? Ja, men de blev ju stulna. Jag vet inte hur det kunde hända.
Åh, förskräckligt. Kunde du inte hjälpa mig att fånga tjuven? Det är jättekonstigt, för jag var i lägenheten och när jag vände mig om var alla mina pengar borta. Mm. Jag har aldrig hört om någon sån fall. Du... Timon! Åh, hej, hej, Rasmus. Jag drack just en cola. Vill du komma och sätta dig till mig? Ja, gärna. Får jag föreställa dig min nya vän? Va? Vad? Jag satt just förut Murillo, men han måste ha gått. Vem är Murillo? Ja, jag träffade honom just här, men han delade med mig i bordet. Han hade nog ganska bråttom. Vill du äta någonting? Ja, jag har alltid med ett äpple. An apple a day keeps the doctor away. Åh, den var bra. Sist! Hallå, det här är bara. Får man inte ens prata längre? Hur går det? Ja, jag berättade saken med pengarna till Anna. Hon tycker att du ska ringa polisen. Eller har pengarna kommit tillbaka under tiden? Nej, jag gick hit istället för att dricka någonting. Men jag ska alarmera polisen när jag kommer hem. Ja, det är nog en bra idé. Ring mig om någonting nytt händer. Ja, det gör jag. Men jag tror jag ska nu långsamt gå. Hej då. Hej då. Vad för en dag. Jag tror jag går och lägger mig direkt. Gud, vad är det? Vad trångt. Vad är det då? I din till lapp? Står jag på? Dina vänner är inte som du tror att de är. Åh gud, vad heter det? Jag skulle inte berätta så mycket till Rasmus. Jag får inte längre säga så mycket till honom. Åh gud, vad ska jag göra? Vem kunde det vara? Hallå, mitt namn är Mose Mosissus. Jag ville ha en underskrift. Till vad då? Får jag komma in? Ja, om det inte tar för länge kan ni visst komma in. Ja, kom in, kom in. Tack. Vad går på här? Ni är råttor! Ni stal mina pengar! Vad går på här? Ut i mitt hus! Ut! Försvinn! Ge mig mina pengar tillbaka! Bort från mitt bord! Bort! Försvinn! Vad gör ni här? Ut i mitt hus! Ut! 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 Åh, gud, de där råttorna. Guds skull. Hej! Rasmus, hej! Vad går på här? Dörren var öppen och jag hörde skrik. Vad hände? Ja, så det kom en grupp av råttor och de förstörde allting. Men just innan du kom sprang de alla ut. Ja, jag såg inga råttor när jag kommer upp hit. Inga råttor såg du? Nej. Konstigt. Ja, verkligen. Kom till mig, du är troligen överarbetad. Kom till mig och vi dricker du. Hej Murillo! Va? Vem är Murillo? Ursäkta mig, jag förväxlade dig med någon annan. Sätt dig, jag ville prata någonting med Anna snabbt. Jag dricker någonting, okej? Okay? Ja, klart, ta vad du vill. Jag är orolig för Timon. Ja, han beter sig så konstigt. Ja, verkligen. Jag är verkligen orolig. Vad tror du att det kunde vara med honom? Jag har ingen aning. När jag var hos honom berättade han mig så verkligen konstiga saker. Vad var det? Vad går på här? Vad är inne? Ja, vad vill du? Vad vill du? Bort från mig! Bort, råtta! Bort! Timon, vad gör du? Den attackerade mig. Det var en råtta. Varför kämpar du med våran gitarr? Förlåt. Timon, gå hem och vila dig. Du har gjort nog för en dag.
Förlåt. Gå hem. Kan jag göra någonting? Nej, nej, nej. Gå hem. Ja, förlåt, förlåt. Miranda band? Det är väl Mirandas band? Vad är klockan? 10. Då kommer jag in hinna. Bra. Tack så mycket! Jag är mycket stolt att allting gick så bra. Och vi kommer ha en konsert, men den kommer vara i 2 veckor. Ni kan köpa biljetter vid alla kiosken eller ni kan komma till vår manager. Tack så mycket! Ursäkta, ursäkta. Är det här infritt? Jo, jo. Tack. Har ni det inte kallt? Nej, nej. Var jobbar ni? Jag tappade mitt jobb för en vecka sedan. Åh nej! Letar ni ett nytt jobb? Nej, egentligen inte, nej. Mm. Ja. Mm. Vad är det? Nej, det är ingenting, det är ingenting. Tack så mycket! Okej, jag tror jag är mycket stolt att allting gick så bra. Och vi kommer ha en konsert, men den kommer vara... Gud. Vänta! Behöver ni hjälp? Ni verkar förvirrade. Jag är en läkare, vet ni? Aha, okej. Okay. Om ni har problem, här är mitt telefonnummer. Ja, tack. Ring mig. Ja, jag kommer göra det när jag kommer hem. Bra. Adjö. Adjö. Alltså, glöm inte. Vi är alltid där för dig, Timon. Glöm inte, vi står alltid bakom dig. Ja, tack. God dag. Namn, snälla. Timon Gris, jag har problemet att jag ibland ser såna figurer och saker som jagar mig och jag vet inte om de är reala eller inte. Några exempel? Ja, jag ser till exempel överallt råttor som jagar mig. De förstör saker och de ersätter ibland personer och det är så förvirrande för jag vet inte vad som händer och vad som går på här. Det är gräsligt. Okej, berätta mera. Jag måste veta mer. Okej, så först var det att jag fick lappar med konstiga saker på. Och sen kom en råtta och den ringde vid dörren. Och när jag vände mig om var hela rummet full med råttor som angrep mig. Och ett annat fall var att när jag vände mig igen om, då hade jag förut riktigt alla mina pengar. Och då var de alla plötsligt borta. Mina pengar försvann en gång. Och jag vet verkligen inte vad som hände när alla mina pengar försvann. Nej, de trodde inte. Det var så konstigt. Och mina pengar försvann och jag vet inte vad som hände. Vi såg ju igår det var gräsligt konserten. Det var som konsert igår, ni var ju med där. Ja, ja. Och det var också för jag såg de där råttorna igen. Det var därför att jag sprang bort sig. Direkt skulle överfalla mig och ta mina saker. Och därför sprang jag sig bort. Var det allting som har hänt er? Okej. Var det allt? Bra. Jag tror visst. Ja, ni har nog schizofreni. Alltså, ni har om ni vill kan vi försöka att behandla det just nu. Om ni vill kan vi behandla just det här. Just nu och just Ja, gärna. Men det är inte garanterat att ni sen kommer må bättre. Men det är inte garanterat. Det är också en elchockterapi. Okej. Det är också en elektroschockterapi. Okej. Men jag tror jag gör det ändå. Bra, tack. Jag ska förbereda allting. Alltså, herr Gris, sätt dig på sängen och vänta. Okej. Lägger. Det här kommer att göra ont, men ni kommer att överleva det. Andas in. Ja. Magdalena, ställ på strömmen. Ja, doktor.